Mitt namn är Lars-Erik Andersberg. De flesta kallar mig för Ante. Och jag jobbar med renskötsel på heltid. En vardag i renskötseln kan se ut på väldigt många olika sätt. Det är inte säkert att den ena dagen är den andra lik. För våran del som en fjällsameby så är ju renarna på sommarbete och höstbete i fjällvärlden. Och där har de ju... Ja, där det är barmark så har de ju väldigt lätt att hitta bete. Just nu under vintern så handlar det mest om att hålla våra renhjord i det område som vi är tilldelade att vara i egentligen. Och se till att renarna har det så bra som möjligt. Att de hittar det bästa betet som finns tillgängligt helt enkelt. Och att man har betesområden som klarar sig, renhjorden klarar sig hela vintern helt enkelt. Problemet och utmaningen är att det har varit väldigt mycket exploateringar i norra Sverige. Och från tiden att då man började åka skidor tills nu är ju betesmarkerna, de har ju förändrats väldigt, väldigt mycket. Då har det blivit allt mer viktigare att hitta lösningar inom renskötseln också. Och drenar har verkligen blivit ett verktyg som har verkligen förändrat renskötseln för mig. Och man kan driva renar med dem, man kan lokalisera renar och... Skoter och drönare är nästan lika viktigt idag. Då du slog igång den termiska kameran. Jag sa till, jag tror jag skrev det på något Instagram-inlägg. Jag la ut att det var gåshud. Det här, det är det här som kommer att användas inom renskötseln i framtiden. Det var helt otroligt. Man kunde hitta renarna på så himla enkelt på ett stort område. Och istället för att köra de här hundratals milen extra som jag varit tvungen att göra på skoter. Kan jag bara flyga igenom området med drönare. Jag klarar mig inte utan en drönare idag. Då man väl har fått prova på det. Så det är ett helt fantastiskt verktyg inom vår näring. Jag kan nästan inte beskriva hur mycket det har betytt. Det är något helt revolutionerande i mina ögon. Och jag vet att det är många som tycker olika. Och jag var en av dem i början som sa att det här kommer aldrig att fungera. Men man är inte sämre än att man kan ändra sig. Renskötseln är ju en stöttepelare i den samiska kulturen. Utan renskötseln så skulle den samiska kulturen inte finnas kvar. Nationellt så är ju renskötseln obetydlig, men lokalt så betyder den väldigt mycket. Med många arbetstillfällen. Prinsessan Victoria och jag, vi hade ungefär lika mycket valmöjligheter. Hon skulle helt enkelt bara bli en monark och jag skulle bli renskötare. Vårt släkte har ju jobbat med renskötsel så länge någon kan minnas, så länge det finns antecknat i pergament och kyrkböcker så har ju vi hållit på med renar. Och förmodligen långt, långt, långt innan det också. Det som är viktigt är ju att man nu från egentligen statens håll ser till att ge förutsättningar för renskötseln att utvecklas så att vi kan leva kvar. Man kan ju säga att man betalar ett pris för att leva här uppe, att du kanske inte har samma bekvämligheter som du har i städerna. Du kanske inte har samma sjukvård och samma samhällstjänster. Men det är något speciellt att bo här vars vi bor. Och ibland så är det en sorts skräck att man ser att det ska bli mer en industriplats än ett industriområde mer än att vara en. Det som vi vill att det ska vara helt enkelt.